Idag förmedlar Arbetsförmedlingen mindre än 15% av alla jobb i Sverige. Det är uppenbart att den gamla traditionella formen i Sverige inte fungerar. På måndagen presenterade Alliansen sin gemensamma agenda angående jobb och integration. Flera nya förslag kom fram, bland annat att införa en förenklad anställning för nyanlända de första 5 åren i Sverige och tredubbla taket för utavdraget. Dessutom vill Alliansen lägga ner Arbetsförmedlingen och göra det möjligt för asylsökande att arbeta. De vill också införa en obligatorisk språkförskola för nyanlända barn. Så man lär sig ju språk allra snabbast när man är liten. Och när det kommer en barnfamilj hit så fungerar det ofta så att barnen går inte i förskolan i Sverige. Därför att föräldrarna kanske är arbetslösa eller man har en hemmafrukultur med sig från sitt hemland. Så att en obligatorisk förskola för de här barnen några timmar varje dag från 3 års ålder för att lära sig svenska. Och då är barnen väl rustade att börja den riktiga skolan sen när de fyller 6 och 7 år. Den moderata riksdagsledamoten och talespersonen Hanif Bali har tagit emot kritik från flera håll efter publiceringar på Twitter. Bland annat poserar han med ett vapen på en skola och har lagt upp ett påhittat tv-spelsomslag där hans ansikte redigerats in på en soldat. Nu har tidningsutgivarna begärt ett möte med Moderaternas partiledare Ulf Kristersson. I den tid vi befinner oss nu är det dessutom mycket hot och hat mot medierna. Vi har Trump som säger att han har krig mot medierna. Vi har i veckan en nazist som åtalas för förberedelse för mord och i det fallet mot 2 journalister. Så det är ytterst allvarligt. Men jag ställde ett antal frågor till Ulf Kristersson och han kom inte riktigt undan där. Han förklarade då att han inte kommer att träffa tidningsutgivarna. Han skickar istället partisekreteraren Gunnar Strömmer och det gör han med motiveringen att han är upptagen av valrörelse. På måndagsmorgonen besökte Miljöpartiets språkrör Gustav Fridolin Expressens studio. Hur vi allt mer lever i ett köp- och slängsamhälle. Där pratade han bland annat om nya förslag på hur vi ska minska vår konsumtion. Ett krav som vi ser kan vara ganska effektivt det är att man ställer krav på att när man säljer en produkt så måste man redovisa den förväntade livslängden. Så när du ska köpa en ny telefon eller dator så kan du som konsument se den här har förväntad livslängd på så här många år, den här har mycket kortare förväntad livslängd. Då kanske jag väljer att köpa en lite mer kvalitativa, dyrare varan för att jag har informationen om att den ska hålla längre.